Hej och välkommen till Lena Sims. Nu var det ju evigheter sedan jag gjorde någonting här. Och idag så ska vi visa hur man gör ett platt tak. Alltså ett helt platt tak. Och då har jag ju, det här är ju ett tak redan kan man säga. Men det är ingenting som man vill ha precis så här. Så jag ska visa två sätt hur man gör. Och det ena är att man använder sig av de här platta kvadraterna. Och då sätter man ut de här. Och så, oj, sen drar man ut den så över den här. Över hela taket. Och för att få den här också, då sätter man en till sån här platt kvadrat så. Och nu har vi ett tak här och då är det så här att då kan man dra ut den lite åt alla håll om man vill det. Så. Den går stegvis kan man säga så här. Så. Och nu har vi då ett tak som går lite över kanten. Och då vill man sätta kanter på den. Då kan man ta till exempel den här, en infälld. Och då ser det ut så där. Om man vill ha den lite bredare så kan man ta så där också. Precis vad man vill ha, då drar man ut den. Men säg att man vill ha lite höjd på den där, så att det inte bara ska vara så här platt. Då tar man de här nya plattformarna som vi har fått, som det är såna här streckade linjer på runt. Och så sätter vi ut dem istället här. Man kan ju använda båda så här om man vill det. Så drar vi ut den hit. Och så höjer vi den och det gör man här uppe. Höjer jag här så höjer jag grunden på huset. Så. Men då trycker jag en gång. Två gånger, tre gånger. Och då har jag fått, jag vill ha samma höjd på den som jag har bredden här ungefär. Och så sätter jag en likadan sån där framför där. Men nu är det så här att om jag sätter den alldeles där, då blir den precis lika hög som det där stora taket. Men då gör jag så här att jag placerar ut den först, höjer den. Jag vill inte ha den lika tjock här. Jag vill ha bara två steg. Och sen kan jag dra den dit utan att den blir lika hög. Jag kan ju för sig höja den där lite till faktiskt. Så. Så att man verkligen ser skillnaden. Och sen så vill man ju färglägga den här kanten. Då går man hit. Den finns här. Klickar man bredvid dörren här. Och så här. Plattformslister heter det. Då vill jag ha den här himlavalvsplattformen. Och då bara klickar jag så. Och då får jag vita kanter. Snyggt. Jag tror förresten att den här skulle passa bäst att ha. Inte alltså utanför på det här viset utan alldeles precis. Tycker jag att det passar. Sen kan man ju dra in den där också i och för sig. Så då blir det liksom samma utrymme som där. Och den här kan man måla med golvmönster.
kan man ju ta antingen så vitt det går. Det är ju inte så vitt. Eller så kan man ta gräs. Man vill ha det. Och på de här plattformarna nu då. Då kan man lägga en liten fin kant om man vill det. Ska ta den. Ja, just det. Så kan man göra. Då måste man klicka lite ovanför där. Om man vill ha en sån här kant. Men jag tycker inte det passar. Jag tycker det var så väldigt snyggt det här just. Den här grejen här. Så svårare än så här var det inte. Så lycka till nu med era platta tak. Det finns säkert andra sätt också, men det tar vi en annan gång. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!